väldigt lättsam utbildning. Det är inte som så att man kommer hit med en klump i magen varje dag och tänker nej, nu ska vi bara sitta och hålla på och traggla och lärarna så. Utan lärarna är väldigt engagerade och liksom vill lära ut, i och med att det är folk som faktiskt varit ute som eltekniker som lär ut oss till oss. Så får vi även en insyn i verkligheten. Det är ju väldigt lätt att ta sig till Ängelholm i och med att det går ju nästan halvtimmes trafik med tågen. Så man kan ju pendla både med tåg och buss om man föredrar där eller bor lite utanför. Så kommunikationerna hit är ju väldigt bra på den synpunkten, och man kan även komma norrifrån. Så om man som jag tycker sånt är väldigt kul att hålla på och bygga saker och verkligen se fysiskt att man gör någonting, så är det här väldigt roligt. För man kan komma ut när dagen börjar och se att här har vi några stolpar ute utan någonting mer. Men när dagen är slut så hänger det kontaktledning, utliggare, återledning, hjälpkraftledning, allting. Och se att man faktiskt gör någonting fysiskt gör väldigt mycket.